i vloggen. Jag hoppas att ni mår bra som vanligt. Vilken aktivitet, vilka diskussioner har vi på Avanza-forumet? Jag är mycket glad att det finns så mycket uppmärksamhet och intresse till Double Bond Pharmaceutical. Jag är mycket tacksamt, extremt tacksam till Warpman och Abgar för deras arbete, för deras mycket proffsigt analys vilken de gjorde på Red Eye-bloggen. Tack så mycket en gång till. Jag har exakt samma vision som ni har på både på bolaget och på våra produkter. Skulle vilja passa på att svara på Wartmans fråga angående en ny läkemedelskandidat för behandlingen av hjärntumör. Här det är tre aspekter. Först och främst om det är konkurrerande produkt överhuvudtaget. För att om det här läkemedlet, det tänks att den kommer att användas systemiskt, antingen intravenös eller oralt, då det är ingen kanske konkurrerande produkt överhuvudtaget, för att då det här produkt kommer att användas förmodligen i kombination med S-53. Vi kommer att prata då combinational treatment. Aspekt nummer två. Hur tänker utvecklare av det här produkt att det här produkt kan passera så kallade BBB, blod-hjärn-barriär, för att det här är extremt kritisk fråga inom det här området. Utvecklingen av nya läkemedel för behandlingen av hjärntumör, det är största problem. Och fråga nummer tre, eller aspekt nummer tre, det är evidence-based medicine. Så för att veta om det här läkemedlet är bra läkemedel, om det kommer att användas överhuvudtaget i praktiken, då måste man göra kliniska prövningar. Man måste bevisa både säkerhet och effektivitet av den här behandlingen. Och då man måste göra kliniska prövningar, och inom onkologiområdet sannolikheten att lyckas i fas 1, fas 2 och fas 3 totalt är cirka 5%. Så 95% sannolikheten att det här läkemedlet misslyckas om man pratar statistiskt. Tack så mycket för uppmärksamhet. Vi fortsätter utvecklingen av våra produkter och bolagen, och vi syns snart. Hej då! We'll be right back.